Välkomna tillbaka, jag ska spåra igen. Och jag ska äta den här eftersom jag nyss blev hungrig. Här var det en stinkande frukt, den ska jag inte vara vid. Den här känns som att den... Unge Filip. Här har vi, Filip. Alla heter Filip. Det är så läskigt. Jag går till alla mina grannar, tänkte jag. I detta avsnittet. Sjunga. Nivå 1. Sjunga. Här klickar det en. Ben. Öga. Hela dig sjunga. Nu blir de glada. Nu är de mina vänner. Alltså, jag ska ju... Alltså, om jag vill köttet där skulle jag äta upp allihopa. De här är ju snälla, eller? Ja, ni är snälla. Bli vänner med allihopa blir jag. Direkt, Micke. Sjunga, nivået. Nej. Nej, sjunga. Jag ska titta om, titta vad den där röken är för något. Vi gärna lämna en kommentar om ni tycker att detta spel är kul. Jag köpte detta på MediaMark. Och nu ska jag äta. Så direkt att detta var någonting jag måste bara köpa. En vulkan. Du sjunga. Ni ser inte så snälla ut. Jag sjunga. Ah, jag har inte den sången. Herregud, jag har inte den sången. Och ni då? Var ni snälla? Den har jag inte, hörni. Jag ska bara ta ett öka. Jag drar. Jag ska dra till min hemby. Går jag förbi mina vänner här? Måste jag gå hem när det är natt. Bästa skulle vara att om det kom någon. Måste börja, jag måste para mig så jag har köttätare mun istället. Ska jag göra. Eller det kan jag ju inte ha. Vi var inte så många här. Det är dags för parningsrop. Vad är allihopa? Hallå. Så ja.
Så här. Nu är jag. Nu, herregud. Vi är ägg igen. Vi är en till nyfödd. Mun. Kött äter mun för jag har. Iallafall jag måste ha någonting jag kan attackera med. Bitnivå 1 har jag på de här. Här har vi ben. Vapen går vi in på. Stojma. Har små taggar. Där. Skott. Bara till såna här. Spotten verkar ju bra. Ta som en attack. Nej. Vapen belastad. Sen ska vi ha något skydd också. Eller jag säljer dem där. Jag tittar här. Vad var det jag hade skydd nu igen? Där. Får jag mer skydd? Jag vill ha så himla mycket skydd som... Skydd... hälsa gör det. Men för att jag vill ha så mycket hälsa som möjligt. Så får den bli. Nu är vi för många rätta bo. Så här. Nu har han bytt bo. Jag vet att de biter bo. Kläcks det? Ett större bo har vi hittat sen. Nu ska jag rusa. Eller storma. Det är bäst att ta så mycket vänner som möjligt. Tycker jag i alla fall. För då kan jag gå förbi de här utan att de attackerar mig. Och det är jobbigt att ha en sån här, några som attackerar. För då måste jag klicka på alla de här. Vad är det där för några? De kan jag gå förbi och sjunga lite. Det är... Sjunga, det är vårt. Nej. Ni är ju snälla. Då tar vi den. Sen. Och dags att gå. Ut på äventyr. Nu kommer jag stöta på. Jag tänker upp det. De är ju snälla. Ny. Mitt nya hem är framme.
Där är det! Jo! Så nu bygger jag större bo här då. Så där ja. Nu fick jag jättemycket. Sånt. Har jag nya grannar och allt. Säkert är det någon jätteelak. En ny mun. Grubbelsnok. Den var ju bra. Mm. Här har jag en bit jag ska ta. Detta är vad som kallas spår. Och här är ju bara att bygga upp en varelse. Så. Åh nej, nu har vi en arg här. Jag ska ta en bättre mun och sen ska jag attackera den där bipen. Mm. Det var ju bra. Nu ska jag sälja lite. Säljer först min mun. Har jag råd med den? Har jag råd med den, men inte med den. Så. Nej, hepp. Så. Den var inte fin. Den är bra. Den är jättebra! Jag är uppe i... Så. Vapen, har jag råd med något? Nej. Inget här heller. Nej, det blir så. Nu ska vi ge den där stryk. Eller dom. Ah, de är borta. Du. Är du snäll? Det där var grym. Är ni snälla? Ja, det var ni. Sjung nivået. Dig sjung. Nej, jag har inte den sången era. Man kan inte bli vän med alla. Men man kan komma förbi lite. Alfaskräpa. Vad har ni för något? Ja! Den där har jag inte era. Vill du para dig ännu en gång? Jag kommer snabbt fram, kan jag säga. Alltså jag kommer ju komma upp jättesnabbt. Hinner inte ens utforska friends om vill para sig. Alltså om jag säljer min mun. Har jag råd med den där? Den har stor mun alltså.
så ja. Jaha, nu vet jag hur man vänder du. Man håller in i skift. Då säljer vi vapen. Ändra textur ska jag göra. Kanske den här. Mm. Fast det bok. Den här blir ju nästan samma. Jag tar den här som den är. Bara röd. Så ja. Så. Jag har inte haft något krig än. Dit upp vill jag. Va? Vilka är det? Och de är sura. Vad är du för sång? Vad är det för något sång? Vad är det för någon himla sång? Men ni var sura ni, ja. Så jag vill inte bli attackerad av er. Jag vill utforska lite. Se vad som finns. Det är ju det detta går ut på. Utforska och så. Greppare. Och ni var inte så farliga väl. Så dig. Sjunga nivå 4. Den där har jag inte. Då skit jag. Vad är det där för något? Det där var någon stor. Stora varelser. Och mycket liv han hade. Tur att han var snäll. Sjunga. Sjunga, nivå 1. Här står de och är jättestora. Nej. Och ni? Ni är de, ja. Hej, hörni. Där sjöng ni. Alltså, man måste vara samma mun som dem. Aj. Gick in i en sten. Jag gick in i en sten. Då har vi träd. Se om jag är så smart att... Jag kunde ta dem. Ja. Jag äter nu för... Nej, jag får inte... Inte saker... Jag får inte så här pengar för att jag äter. Jag blir bara inte hungrig. Ni var snälla. Men... Herregud vad mycket. Men
några timmar. Det här får bli sista gången som jag får mig. Sen blir det större bo. Ett ännu större bo. Herregud. Vad jobbigt. Då blir det så här. Jag ska titta vad jag har för munnar. Och jag har fortfarande dem. Alltså jag har inte fått så mycket mer pengar. Oui. Vad har jag gjort? Jag har säljt mina ben. Min gubbe blir typ lång här. Wee! Nej, aha. Huvud har utvecklats nu. Säng då. Faran, då har jag inte råd med något. Jo, här har jag råd. Här har vi öron. Ser ut som. Antenner! God. Så nu vad han gjorde. Han hoppade och snurrade runt. Backflip. Blev det. Så nu ska det bli ett nytt hem. Om jag vet rätt. Nej. Där är ju sura. För de gillar jag inte. Visst är det ju några som bor här uppe. En gris. En liten gris. Det har ett ägg. Så de verkar ska byta bo. De sjunga. Nej, nej. Nej. Nej, de går nära de där. Suringarna.
Måste ha mat. Jag vet inte vad jag ska göra. Gå och utforska lite. Pinne? Jag har en pinne, hörni. Nu ska ni inte mucka. Gå och utforska lite. Får jag göra. Nu är det krig här. Och se. Storm. Vad är det mer egentligen? Jag är kung över dig. Du tar inte mig. Äta, äta, äta. Är ni... Åh, ni var sura. Jag vill vara fredlig. Så har alla den. De där vi är arga för att... Åh nej. Vad är det där för något? Vad händer? Ja, det är månen. Ännu en gång. Jahopp. Alltså, man kan ju få jättestort bo. För detta. Kan man. Och nu tänkte jag att jag ska byta mun. Sjunga nu och fin. Byt händerna. De här har jag i alla fall snå. Hälsa. Hälsa händer. Så ska jag. Måste jag. Vad har jag gjort? Nu har jag mycket pengar.
jag köpa ett helt vanliga par sådana. Det händer. Jag tar ju bort dem. Sen så ska jag köpa här. Hälsa 2. Ska jag ta. Där. Grimma. Det är superhänder. Så. Och på tal om det så hoppas jag att jag får ett nytt bo nu. Jag måste säkert få en större hjärna för det. Vi har inte blivit attackerade eller någonting. Jo, en gång blev min flock attackerade fast inget hände. Nu är frågan vad jag ska göra näst. De där är ju inte så glada på mig. Men de här borde vara glada. Ska jag snacka lite med dem. Jag ska ta den minsta. Han. Nej. Det är sjunganivået. Alltså. Jag har ingen dansa. De där är sura bara. Lelby. Han sjunga. Ja, nivå 3. Och nu kommer något. Åh gud, han är sur! Jag ska säga att jag valt köttätare nu. Kan han bli skjuten? Nu är de arga. Jag drar hemåt. Hoppas att inte den kommer till min by. Då blir jag inte glad. Det är det jag spår. Så ses vi snart igen. Hej då!